liksom det sista V75-loppet för året nu. Nu är det vecka till nästa V75. Nu är alla siffror snart nere på noll för alla tränare, alla kuskar. Nu ska vi börja om igen. Ett enda lopp kvar. Det är en konstig känsla. Lycka till, ni som har chansen. Den här jackpot-omgången, Frankie Brodde, är det som håller tummarna för. Mål är. Med 11 hästar bakom startbilen. 7 Ragn Krona startar inte och kan direkt ut 29-0 Saffmut. Startbilen släpper iväg fältet och det är en hästägare. Det resa, det blir en god bakom nummer 3 Kaviar Sisu galopp som är provstartad för nummer 1 Snyting som tappar sina möjligheter galopp också för nummer 11 Trans Atlantic. Frankie Brodde hittar ni 4 från slutet. 4 Cosmolighter i ryck på ledaren och 6 Lincoln Royer först utvändigt. Sedan följer nummer 5 Protector och Frankie Brodde nummer 3 hamnar som 3 i andra spår. Det blir 2 i andra spår när nummer 6 Lincoln Royer också glider i på innerspår. Går den första svängen med 3 Caviar Sisu. Jag går på att svänga till att den för oss är inledningen på V75-avslutningen. På 14,8 med nummer 3 Caviar Sisu i ledningen följs av nummer 4 Cosmolight. Det har varit lugn fart så här långt alltså och det styrar loppet just nu som han önskar. 6 Lincoln Royer 3 på innerspår för ledning invändigt med 8 Fredrik Cobra som följs av nummer 9 på Southwind. Med Pink Fredrik Cobra, Patrik Fernberg har lätt tillbaka lutad som 4 invändigt. Strax passering den första kilometern och då är passertiden relativt långsam 16,4. Jag har ju första varvet passerat gärna för att få se om det som har varit kärnt. Ja, Björn Gop får ju syra och ställa där framme, men favoriten Frankie Brodde har hamnat väldigt bra på den då om andra par utvändigt och spring över tredje par utvändigt så får en bra rygg sen. Så alla är nog ganska nöjda med positionen, men det är klart att andra par utvändigt vill ha tänkt på ska ökas lite och nu sätter han fart. Då lämnar Peter Untersteiner positionen som två andra spår. Gäller att Björn Gop inte får bestämma allt för mycket utan måste synas lite grann. Pep Protector, Stefan Söderqvist först utvändigt var den piggast, men Frankie Brodde lyckas ta sig fram utvändigt om ledaren och då har vi dem för att fabrikna jämsides ut på den sista kilometer. Björn Gop och Peter Untersteiner, en duell må hända att vänta dessa två emellan. 3 i andra spår, 10 Protector. Där följer sedan nummer 12 Alpha Light som har fjärde utvändigt. Ut på långsidan med 3 Caviar Sisu. Lite bättre fart på loppet då när Frankie Brodde är kloss på utsidan. Passering 2000 meter, bättre fart på loppet som sagt 15,5. De två första varven, 4 Cosmolighter i rygg och 5 Protector andra utvändigt. Tio springor försöker i tredje spår ryggas av nummer 12 Alpha Light. Men 3 Caviar Sisu och 2 Frankie Brodde är det som är jämsides och 2 Frankie Brodde ser stark ut just nu. En 10 spring over, Kristoffer Eriksson blandas i det hela, följt av nummer 12 Alpha Light. I mot upploppet har vi årets sista B75-lopp. Peter Untersteiner är det som är främst. 2 Frankie Brodde leder, 10 spring over kommer ut i banan och närmar sig. Peter Untersteiner eller Kristoffer Eriksson. 2 Frankie Brodde alltid före nummer 10 spring over som försöker. Frankie Brodde, 2 är invändigt. 10 spring over kommer närmare och närmare. Och tar sig också förbi den sista biten. Höger näven i skit från Kristoffer Eriksson som vinner B75 avslutningen. Och det sista loppet för året. Och här har vi tränaren, Thomas Malmqvist. Thomas. Ja, vad säger du om den här debuten för dig? Det var bra. Nej, men det kan ju inte bli bättre. Han vann och han var ju faktiskt riktigt bra också. Han fick ju ett trädgårdsspår. Gick ju kanske lite för sakta tyckte jag i loppet för att skulle passa. Han fick ju lite för tidigt tyckte jag också. Men han var bättre än jag trodde. Har du någon nyårslöfte? Vi har pratat lite om det. Har du något, Thomas? Nej, det är inte så mycket lönt. Jag kan inte hålla den då också. Vadå då? Ja, men det misslyckas hela tiden. Har du så dålig disciplin? Ja, det har jag. Jag har ju provat att banta varje gång också. Det har inte funkat hittills. Hur ska du fira nyår? Du, nu ska jag... Vi ska ta oss hem och så ska jag med min kära sambo äta lite kräftor och ta hand om våra hundar. Vi har lite ny hund, så att han... Vad heter han? Hon? Han heter Steinar, naturligtvis. Så att det är det första nya, så det får inte smälla för mycket hundar. Det är klart, det är klart. Men är det inte rätt skönt att liksom sätta spiken i kistan, sista V75-loppet, hamra in det? Absolut. Så det var bara på
skit. Hur är det när man när siffrorna bara ja, ner på noll imorgon? Ja, men alltså jag trodde ju att det skulle bli svårt att slå förra årets siffror och då har jag gjort det och nu känns det som att det blir svårt att slå årets siffror så att men jag har ju ett mål i varje fall och det gör det. Gott nytt år Thomas. Tack så hemskt mycket. Matteus, en kom lite grann bara. Vi tittar på bilder just nu när Kristoffer Eriksson först drar huvan på nummer 10 Spring Over och sen då? Han har ju en växel kvar där. Det är ju de här skygglamparna som han drar ner då. Den norska huvudlådan som vi kallar det. Och det väntar han en stund med. Alltså han är ju på väg att tveka lite grann här. Och så drar han dem. Och då är det precis som att ja. Och då var ju faktiskt det här också logiskt. Kristoffer Eriksson med tanke på... Eller hur? Det finns många logiker om att jag tänker efter Kristoffer Eriksson. Han axar till bra där. Ja,